Källström och Walker i samarbete. Här kommer Mrabti in i straffområdet. Har Konvea emot sig. Kommer till skott i mål. Djurgården kvitterar 1-1. Kerim Mrabti. Källström och Walker. Walkers passning till Mrabti. Ser ut som Konvea har koll, men han är lite på efterkälken. Mrabti skickar in den där med vänsterfoten vid den bortre stolpen. Ett oerhört viktigt mål för Djurgården.